Come on YouTube. Forest. Och frukost. Men varför får jag ingen mat? Vi tar en ödla till. Oj, vad törstiga vi blev. Har det regnat än? What? What? Nej, det har inte regnat. Det vet jag ju. För det hade det inte igår heller. Då gör vi så här. Så där ja. Full armor. Och idag ska vi... Precis. Vi ska leta efter denna platsen. Och alla andra platser också. Jag har ett vagt minne av att man hittar alla dessa delar. Så idag, my friends, we will go find the gun. The gun. Plopp. Ska se, var är vi? Det är fiskar här i. Hej! Sluta, man kan inte prata med fiskar. Oj, öppna dig. Ska se. Nej, nej. Fel håll. Wrong turn. Har ni sett den? Jag vet inte om den var så bra egentligen. När allt kommer omkring. Så. Första. Anhalt är. Hallå. Jämt alltså. Jag går en annan väg. Jag orkar inte med. De tar så mycket tid. Är du där? Vi ska bort till kannibalbyn. Som vi var i häromdagen och hämtade kartan. The map. Japp, så vi kör... Häråt. Häråtta. Ploff. Nu ska ni äta de där prickarna längst ner där. Ja men gud vad du är lat idag. Sånt här har vi inte tid med. Så vi hittar 8 delar. 8 pistolsdelar finns det. Och vi ska hämta dem alla. Här är den. Ja, om du vill ha kartan så hittar du den i avsnitt 7. 7! Den orkar jag inte springa och visa nu. Nu är vi på jakt. Så vad jag fattar det som så ska den vara här någonstans. Eller däråt. Vem vet? Jag har faktiskt ingen aning. Vi letar efter liksom klippor. Nej, inte klippor utan en lägre klippa typ som vi kan spränga. We need to blow it up. Jag kanske går åt fel håll.
Hallå? Nej men. Det var inte den jag ville ha. Men det var ändå fullt skit också. Du blev mördad i onödan, det var ju synd. Vilken tur att du är virtuell, lilla ödla. Little lizard. Här kanske. Nej, jag vet faktiskt inte. Vad har vi gett oss in på? I'm looking for the hole. Cause I need to blow it. Found it. Hej du! Explosive! Yes, ma'am. Jaha, nu var klockorna slut. Vet du vad, vi tar en vad tar. Har jag inga? Har jag? Jaha du. Alltså såna här röda fast vad heter det? TNT. Why don't I have any TNT? Tinti. Ja. Jag vet ju vart vi kan hitta lite fler. Nej! Ja, det var ju tur. Oj. Ups. Fan också. Kan du väsnas lite mer? Shit. Ha, här har vi då. Åh, en klocka. Awesome. Awesome. Del nummer ett. Can be combined. Så. Jag tar och teleporterar mig till del nummer två. Pjuff! Här uppe ska vi ha det här. Del nummer två. I believe. Ta-ta! Vilken tur vi har. Absolut. Det var så jag skulle göra. Så. Vi är alltså här. Täckt av blod. Jag fick lite problem på vägen såklart. Där har vi Yatzyn. Yatzy heter det så? Låt som Yatzy. Ja. Båten. Skitsamma. The boat. Och det här är liksom klippan med det ensamma stora trädet. Då så. Varför? Så. Ja, men jag ska ju ha en sån. Nej men sluta. Sluta nu. Se. Upp, spring. Fuck off. Pium. Så där, ja. Oh, oj. Vad det piper i öronen. Så. Lite kulor. Fyra gamla patroner. Här har vi också pistoldel nummer... Den var det. Här är den. Ja, men ta bort den. Så. Nej, den var det. Där. Kan kombineras. Där har vi den. Perfekt. Så. Då kör vi vidare. Så. Den här dammen. Har vi där. Japp. Och vi ska till den där lilla byn där. Let's blow it up. Oh yeah. Woohoo. Jag skulle vilja kunna bygga såna här hyddor också. Jag tycker de är... Jag vill ju bo i sån. Det hade varit jättekult om man kunde bygga såna här själv. Eller du vet, och haft som bas.
Det hade vi gillat. Jag. Inte vi. Jag. Här har vi hörligt. Så, ska vi se. Run! Juff! Oj, skrämde jag er? Jag har inte tid just nu. Faktiskt. Åh, vad jobbiga ni är! Judas, dö! Gud vad ni är jobbiga! Ja, du har ju så jävla kul! Nu slutar du slå på mig! Det är inte okej! Fatta! Var det någon här som levde, eller? Var det någon som ska ha mer, eller? More spanking? Tänkte väl inte det? Så. Då så. Ni är det hörligt. Så, det var alltså pistoldel 3. Awesome! Är du dum? Den gick inte att slå. Vi fortsätter till del nummer 4. Nu är vi på väg dit bort. Till del nummer 4. Bakom oss här har vi en liten by och så sinkhålet där uppe på höjden. Så. Så här ser det ut. Här ska vi hoppa över och så hoppar vi över nästa också. Tjuhu! Holy smoke! Vad rädd jag blev. Så. Här någonstans ska det vara ett litet hål som vi ska spränga. Här är det. Ta-da! Ja, jag kom på det på vägen hit att de är inte röda, de är ju för fan bruna. Så då kan vi ta en sån istället. Pippi, nu får du akta på dig. Du med! Nej. För nu regnar det. Ja, det är som man vill gråta. Regn! Nej men Pippin, jag sa ju att du skulle akta dig. Åh, vad dumt. Så, ska vi se vad som finns i hål nummer 4. Oj. Men där vill jag inte åka ner. Nej, tack! Nu ska vi se vad vi har. Vi har 2:an, vi har 1:an, vi har 3:an och här var 5:an. Uh-oh. All right. Undrar vad jag har missat. Dammit. Japp. Oj, släpp mig.
Vi fortsätter jakten efter del 4. Då ska vi se här. Den här. Nu är vi här. Däråt är, vad heter det? Hörlet. Och det här är, vad är de kallar den? Geese Lake. Alltså gåssjön. Det ska upp där. Någonstans. Upps, inte ner där. Så, nu är vi alltså ovanför här. Åh, herregud. Oj, vilken tur att vi inte tog andra hållet. Jag skulle så gärna vilja ha en kikare. Men det finns inte. Det hade varit kul. Att stå på håll och kika på dem. Japp, här inne ska den vara. Någonstans. Det är bara att gå och kika lite här så kommer man hitta den snart. Ja, det var lätt. Nu slutade det regna också. Vilken tur för oss, för vi har ingen mer pang-pang. Spring! Sorry! Jesus. Take it easy. Så. Så vilken del det är vi får med oss nu då? Vi har tvåan, vi har ettan. Vi har femman. Och vi har fyran. Och vi har trean. Då är det tre stycken kvar. Sexan, sjuan och åttan. Då så, ska vi ut på en simtur tänkte jag. Varning för haj. Jag har inte en jävla aning om hur man tar hand om hajar om man skulle råka stöta på en sån. Man kan liksom inte använda någonting i vattnet. Men se till att ha stamina bara. Så kör vi, helt enkelt. Och hoppas på att vi överlever. I'm a survivor. Shit, vad lång tid det tar. Man kan ju bygga en båt också om man vill vara försiktig. Skulle det nu komma en haj när man simmar här så är det ju bara att fortsätta och hoppas på att man överlever. Eller hur? Nu hade vi nog tur. Så ska se. Så här ser det ut. Jag har för mig att vi ska till den andra. Bredvid. Däråt. Hej Lotta! Känns lite säkrare här faktiskt. Lite. Pyttesäkrare. Så, ska vi se. Var är du? Här är du. I knew it! I knew it! Oj, vad det flåsar. Stackars tjate. Så ser det ut. Till containerna och så ut till ön bara. You can do it. Så. L. Hallå? C. Run! Puff! Boink. Nämen. Så. Hallå där. Här ute kan man ju faktiskt bygga sig en bas om man skulle vilja det. Men det vill inte jag. Vem vill bo här ute liksom? Jag sa bara att man kan.
Alltså det är nog bättre att ha en stenbas då. Jag tror aldrig jag har sett en levande haj i Forest. Undrar hur den ser ut. Stamina. Är det bara 7-8 kvar? Vänta. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jaha! 7 och 8 är kvar. Förlåt att jag är så förvirrad. Men minnet sviker ur mig. Nu kör vi. Nu är vi här uppe. Där har vi de där hyddorna. Där nere hittade vi ju en annan del. Ja, och där har vi snöberget. Och här nere är de där hyddorna. Yes, box. Ska det vara ett hål här någonstans då? Frågan är bara var. Har vi sprungit förbi? Det är frågan. Är det där nere? Eller är det här uppe? Det där ser inte ut som något sånt. Eller? Nej, men här är den ju. Okej. Kontrollerar var vi är någonstans. Tar fram kartan så vi kan titta. Och shit, vi är utanför kartan. Sweet. Nej, men på riktigt alltså. Vi är utanför kartan. Vi är uppe i vänstra hörnet där. Useless map. Let's blow up another hole. Ja, kör. Kaboom. Sweet. Då ska vi se vilken del detta blir. Nu har vi 2, 5, 6, 1, 3 och den är nummer 8. Nu är det bara 7 kvar och den ligger uppe i snögrejsmåset där uppe. Där uppe! Let's go! Här var den ju. Sjön alltså. The Snow Lake. Då är det bara att leta. Jag håller på att frysa ihjäl. Fortsätt leta, fortsätt leta. Men, hej! Och, hej! Och ett till kassettband. Och fy vad jag fryser. Ett sånt där kort hade vi redan.
Oj, vad det piper i öronen. Kolla, nu är det snö runt min lilla picknickkorg. Coolt. Då ska vi se. Så där, ja. Vänta, ett ögonblick. Vi är alltså fortfarande utanför kartan. Gött irriterande. Vi är här uppe. Jag har ingen aning om hur man förklarar det bäst. Om ni ser kanten på viken där. Där jag håller tändaren ungefär. Det är vatten där. Om man bara följer den kanten rakt upp så kommer man alltså hit. Ja. Inte så noga. Nu ska vi crafta våran pangpang. Om det går. Woho! Vadå? Fuck you. Eller jag menar, vad bra gjort. Det var ju lite coolt. Så. God vänner. Det var pangpangen. Nu ska jag springa hem innan jag fryser ihjäl. Så får vi se vad vi hittar på i nästa avsnitt. Ni kan la ta och gilla och subscriba. Så mycket begärt är det inte, tycker jag inte. Efter allt jag har gjort för er. Så. Ha det så gött. Så hörs vi.